Vi har ju nu det senaste talet från Putin handlar ju om att allt går enligt plan och allt följer det som han hela tiden har haft i huvudet att göra. Vi har ju diskuterat om det har varit misslyckat och så vidare, men enligt honom är det naturligtvis enligt plan. Vad skulle du ge för bild av Putin? Vi har ju sett en person som har byggt upp en enorm persona. Vi har bilder här. Vi rullar lite bilder här på hur han genom åren har försökt framställa sig själv som en oövervinnelig person. Vi ser honom med bar överkropp här på hästar och han vill ju visa att han är verkligen en person som är stark, kompetent och som dessutom vet precis vad han gör nu i det här läget när han håller sina tal nu. Men det finns ju också andra bilder av honom. Vad säger du, Alexander? Ja, för det första så är det kanske bra att jag inte ser de här bilderna. Jag tror att det här har ju mycket också att göra med propaganda och hela filosofin om ledarskap i Ryssland. Att hur en ledare ska se ut eller bör se ut. Och vi kan ju säga lite smått småle åt topless-bilder på hästar och fiskande och sånt där. Men det är kanske stilen som man har där. Jag tror att det där skulle kanske inte passa så bra in för finsk eller svensk politik och ledarskap. Men jag har då träffat Putin, eller jag har varit i samma rum med honom 4 gånger då när vår president eller statsminister har varit i diskussion med honom. Och han är ju mycket väl förberedd, mycket rationell, mycket analytisk, mycket direkt person. Så att på det viset tycker jag det är kanske lite onödigt att göra något psykoanalyser att vad är hans läge just nu. Vi bara ser att han är en mycket kall person. Han är beredd att döda sin broder och systerbefolkning i Ukraina. Och desto mer behöver man inte förstå just nu. Många pratar om ett storhetsvansinne, att han jämför sig själv med företrädare som Peter den Store och den typen av förebilder. Ja, det är ju ganska mycket frågasäkert om hans så kallade legacy, hans plats i historien. Han ser sig väl, försöker jämföra sig med antingen Ivan the Terrible, Peter the Great, Catherine the Great, kanske Stalin. Och hans filosofi har ju mycket att göra med det historiska Ryssland, vilket betyder för honom ett språk, ryska, en religion, ortodox, och en ledare, han själv. Och därmed vill han ha ett Storryssland som då innehåller bland annat Vitryssland och sen Ukraina. Den här stora frågan för oss just nu från ett säkerhetsperspektiv är ju det att är han villig att gå längre? Och jag är rädd för att han eventuellt kommer att göra det. Mm.